Ja, då hälsar vi hjärtligt välkomna till Den som skrattar förlorars Halloween-avsnitt. Som ni ser så är vi lite utklädda idag. Spexigt värre. Älskar Lilles keps. Alltså det är det snyggaste du har på dig. Ska vi säga vad jag tror inte det är glasklart vad jag ska föreställa. Det vet man. Jag tror tittarna kan räkna ut vad som försiggår där borta. Fetischfritt inte. Senare i dagens avsnitt kommer vi att avslöja vem av er tittare som vann 100 kilo godis. Det är så mycket alltså. Det är ju kanske 7 gånger mer än vad vi har här framme. Något i den stilen. Ja. Det är brutalt i alla fall. Ni vet vad ni ska göra. Ge oss en tumme upp på det här klippet och prenumerera för guds skull på Newplay. Så får ni reda på när vi släpper ny idioti. Men nu är det slutsnackat. Nu ska vi Halloween-skoja lite. Vilket efternamn har holländaren som suger blod? Vampyr. Fy fan, det är så jävla uruselt. Vampyr. Vet du vad? Ännu mer, det är kanon. Vad frågar Torsten Flink när han knackar på dörren på Halloween? Mus till en lodis. Vad heter nunnan som har svårast att hålla sig i celibat? Måste ju vara hon keliga Birgitta. Kelig. Bara rinner ut i klostret. Ja, men... Halkriskskyltar i hela klostret. Vem är IT-ansvarig på Skatteverket i Uganda? ID-admin. Är det därför de har så himla högt BNP eller? Så det var bra internet. För en vecka skickat mejl. Tre kilobyte ska jag nog trådarna. Det är gott och snabbt. Man får sätta sig på sån här cykel utanför hyddan och cykla igång internet. Nej. Så generatorn. Vad gör du? Jag mejlar. Ser du väl? Ja. Hur är samiska killens förhud innan samlag? Ren. Mitt lilla sexmonster. Ja, jag vet inte. Sugen. Ni gamla nymfoman. Vad kallas det när en tjock politiker vänder sig i sängen? Valrörelse. Vad kallar man två häxor som delar rum? Broommates. Nej men vad fan. Ska vi sätta upp några nu? Jag en ballong kvar. Det får väl vara så. Bara har den här bilden. Så jävla tattig. Men vi har mycket godis. Ja, det är väl fan ballongen där. Det är som att den där ballongen är med i programmet. Var bor Draculas förortskusin? I Kista. Den kopplar inte. Jo, det gör det. Men det är inte så kul. Nej. Fan, är det en tråkighetsklubb eller? Du har inte garvat någonting. Jag fattar inte. Kista. Ah. Ja, du fattade inte? Nej. Men jag sa ju. Men det var ganska kul. Jag kunde inte förstå. Det var samma ord, han förstod inte. Det är ju sant ju. De är identiska. Teknik inte Nu ändå. var det jätte... Ja. Han är ju som ett barn. Jävla klubban. Skäggig bebis. Vilket är Stephen Hawkings favoritsnack? Mikrochips.
En skål full med kretskort. Kolla på spåret och bara njut. Halvledare och dipp. Doppar en batterisyra. Det blev kul det. Ja. Nu har det blivit dags att avslöja vinnaren av 100 kilo godis som vi lottar ut tillsammans med Candy People. Ja, och för de som inte känner till Candy People så är det de som gör de här klassikerna S-märken. Men nu har de också börjat göra dem i lite så här mer chewy form och också det här pulvret bara. Alltså det är mycket bra grejer. Det finns mycket som har med just S-märkena att göra så att säga. Man får inte glömma alltså prismärken. Alltså det är väl objektivt sett det godaste man kan äta. Det kanske är det faktiskt. Det är faktiskt det. Ja, riktigt härligt. Men nu ska vi alltså lotta ut 100 kilo godis. Vem är då vinnaren? Vinnaren heter Oskar Lindberg. Vi säger stort grattis till dig för du kommer få 100 kilo godis och kanske gå upp ett och annat kilo i samband med det. Det luktar det så att säga. Vi fick ju in väldigt många bra vitsar. Vi har dragit ett gäng av dem här i programmet. Men den vinnande vitsen, är ni med nu? Vad heter greve Draculas granne? Bredvid Dracula. Ja. Jag tycker det var riktigt bra. Bra. Jag tycker det är en värdig vinnare av 100 kilo godis. Oskar Lindberg, vilken halloween han kommer få. Ja, verkligen. Vi skickar hem det här med en lastbil eller någonting. Det är inte det här, men det är andra massa kilo. Ja. Ja. Vi säger dessutom stort tack till Candy People. Det gör vi. Nu skämtar vi vidare. Ja. Jajamän. Nu är det ett skämt som jag kanske behöver varna lite för. Varför har svenska hockeylag börjat värva massa afghaner? De kan ju inte bli utvisade. Så behöver man bara betala juniorlöner för alla är under 18. Nej, för fan, så där får man säga. Jo! Det var elakt. Nej, det var kul. Ja, det kan vara båda. Ja, det är sant. Vad är det för likhet på ett kloster och Peter Harrison? Inuti finns ett dussintal goda munkar. Min brorsa brukar kalla mig för Peter Harrison för att jag blir så lika. Titta in i kameran så gör vi en split på Peter Harrison. Vad svarar den katolske prästen när barnen frågar om bus eller godis? Gärna lite bus. Alltså, vad i helvete? Det är knappt ett skämt. Nej, han gömde allt godis i stjärten. Okej, ni får komma och ta det själv. Skottar på trappen. Klappar ut en efter en. De bara... Tack. Jag står och fångar upp. Bilder man får upp. Vad sa smålänningen som trodde att det var 2 för 1 i glasaffären? Kosta båda. Men Alltså, nej. Det där tyckte jag. det var kul faktiskt. I chock. Vad har tomten och präster gemensamt? Båda lämnar barnens rum med ett tom påse. Krutor. Går ut och slänger sig på soffan och somnar direkt. Varför är Halloween en favorithögtid hos katolska präster? För det är enda gången godiset kommer leverera direkt till dörren. Slipper de utanför dörren.
Det var att ligga hemma och vänta. Det är som Uber Eats och julafton på samma gång. Lille Kevin är på väg till dig. Nu är det dags att springa till dörren. Står och skottar där. Lille Kevin är hos dig om 5 minuter. Ja, inte sånt. Det var allt för det här Halloween-avsnittet. Kul hade vi. Ja. Som vanligt. Och dumma ser vi ut. Ja, det gör vi. Tycker ni att det här var kul får ni gärna ge oss en tumme upp och prenumerera för tusan även på Newplay. Så får ni reda på när vi släpper ny idioti. Jag tycker till och med att det är lite läskigt. Ja. Det förstår jag. Svårt att sova i det. Fan. Vi önskar alla tittare en jävla trevlig Halloween så får ni ha det fint till nästa gång. Vi ses och hörs! Ha det gott! Ha det! Ciao, ciao! Programmet presenterades av S-märke, en svensk tradition sedan 1956.